Vad händer inte? Kul att se dig, men det är dags. Det är ditt val, det är mitt val, det är allas val. Som vanligt, söndag, felfira. Andas ut, livet är för dig och mig, så jag lovar du är safe nu. Tjejer i koko, låt oss bara dansa loco koko. Som någon bolo, ska bara styra kärlek. Jag svär ingen varm anting, så välkommen din. När du välkommen till, ska jag bära med dig och du var min sökning. Välkommen in. Yes, live and direct från Nyköping, P4 Sörmland. Nu kör vi. P4 Sörmland, Sveriges Radio. Efter en ganska politikstinn första timma av vår eftermiddagssändning i P4 Sörmland så fortsätter vi på politikspåret här. Vi ger oss inte, men det här blir lite annorlunda misstänker jag. Just nu så står Caxton Njoki i studion och livesänder på något socialt media som jag inte kan hantera. Hej, hej! Han är entreprenör, kan man väl säga, tenniscoach, föreläsare och allt möjligt och brukar titta in till oss och vardagsbosta. Mig, framförallt som programledare, men kanske även dig som lyssnare. Men Paamo Dobadji är också med här då, som är en... Ja, du får, Caxton, koncentrera dig. Nej, men, jag är koncentrerad. Ja, fortsätter med den där. Live sen du. Varför vill du ha med Paamo? Yes, varför jag vill ha med Paamo? Det är för att nu och två veckor framåt så är det ju heta diskussioner kring valet. Och Paamo har liksom en... budskap och inspiration. Han vill inspirera Sverige till att ta möjligheten nu att rösta den 9 september. Se till att göra det för att kunna vara med och påverka. Det hjälper inte sen att sitta hemma och gnälla och tycka att saker och ting är tråkigt. Och Pa är en av de människorna som inspirerar mig otroligt mycket. Så jag tänkte vardagsboost Paamo, och det kan inte bli fel. Och hur kommer det sig då Paamo att du engagerade så mycket i den här frågan att verkligen få folk att... ja. Att gå och rösta och... Först och främst, jag vill bara säga så här. Politik behöver inte vara så tråkigt. Politiker har en tendens till att, tycker jag, det här är min mening då, tendens att vara riktiga politiker där de, allting ska vara så mycket svårare och de ska förklara saker på sätt som man inte begriper det och allt som ska sägas på sätt så att man inte riktigt hänger med vad som är saker, vad man vill höra liksom och veta. Och jag lärt mig genom åren, jag kom till Sverige 96 och i början så var jag nollställd. Jag hade ingen aning vad, vem, hur politiken var. Men ju äldre jag blir har jag märkt att om jag ska göra en skillnad, om jag ska påverka liksom över, om man ser så här nationellt nivå, då måste jag hitta plattformar där jag kan vara och påverka. Och genom röstning, genom att liksom rösta på det partiet som jag tror på och lära mig att de partierna, eller den partien som jag vill ska styra landet och de grejerna jag vill ska hända i landet, genom att veta att jag kan göra det och faktiskt göra det, då kan jag faktiskt påverka på nationellt nivå. Och då tänker jag att rösta är en tillfälle som alla borde ta. Mm. För gör man inte det, då kan man inte vara med och bestämma sen. Minns du själv hur det var? Jag vet inte vilket val du röstade första gången i, men var det svårt liksom att sätta sig in i den svenska politiken? Det var jättesvårt att vara nyanländ i landet Sverige. Jag kom hit 96 och några år efter det blev jag 18 år och ska rösta första gången. Jag var inte insatt alls. Jag visste inte varför och vem jag skulle rösta på. Så jag gjorde det som alla gör för misstag, tror jag. Att man går in och röstar på det man hör att funkar. Liksom, någon kan säga till dig, men det här partiet är det parti som funkar. Vi röstar på det för att till exempel de bryr sig om invandrarna. Och det var det jag gjorde. Jag röstade på det jag hörde var rätt. Så att, nu vill jag liksom ta tillfället i akt liksom, med min plattform och mina idéer. Jag har jobbat med ungdomar också genom åren. Och jag har sett många ungdomar ställa frågor som jag tyckte var självklara frågor. Och som man skulle självklart bara enkelt svara på. Men känner att... som att jag behöver mer. Och det behöver vara mer inspiration. Det behöver vara flera människor som går runt och förklarar. Hur gör man? Varför gör man? Vad händer om man gör? Och vad händer om man inte gör? Liksom, och vara tydlig på det sättet. Jag tror du har helt rätt. För jag känner också igen mig i det där att... det var svårt att sätta sig in i politiken. Det här var liksom någonting som andra gjorde. För det var inte så mycket som vi pratade kring middagsbordet hemma hos mig i alla fall. Mm. Och sen när man väl kom ut ändå då i samhället så var det lite hush-hush att nej, men det blir så dålig stämning om vi pratar politik vid middagsbordet. Mm. Så, men för mig, det handlar ju om liksom möta människor, förstå. Men också, då kan man ju reflektera själv. Men vad vill jag och vilken riktning vill jag att samhället ska ta? Mm. Så att vi måste liksom lyfta frågan och börja prata med varandra och inte... Jag tycker det är så konstigt och märkvärdigt och det kommer inte alls skapa dålig stämning.
Öppna din dörr, det här är en låt som Pamodo Badji kan ganska väl. Han sjunger med i den av någon anledning. Panetos! Det är en Panetos-låt, han är medlem i Panetos. Nu pratar vi demokrati, vi pratar inte mycket musik. Men jag måste ändå fråga, är det en koreografi i Melodifestivalen? Brukar en del säga att den är för svår för er, men nu verkar du klara den. Vad tycker du själv? Är det var 180 bpm och mycket flås. Sjunga samtidigt, men vi var i gymmet hela det året innan. Så att svårt var det inte när vi väl var klara. Nej. Vi var redo för den. Pamodo, du är ju då, du jobbar bland annat för Studieförbundet Vuxenskolan. Du har ju engagerat dig på olika håll också. Och en av de saker du brinner för är tydligen just demokrati och att folk ska engagera sig. Hur bedömer du intresset för att gå och rösta ett sånt här år 2018? Det är lite, jag får en känsla, nästan varannan person som jag har snackat med säger alltid det här, jag är nervös. Och de pratar om det här, vi vet inte riktigt hur det ska bli. Och många människor liksom har fastnat i det tanken, varför gör de ingenting? Alltså, som att det är någon annan som måste göra det här åt oss. Att det är den skillnaden som är så tydlig och så stor, den gapet som har blivit så stort i svensk politik, har blivit ett problem som någon annan har skapat. Och att man är inte en del utav det. Och det jag vill inspirera till, det är därför den här videon, jag skriver i videon där, för att jag tror faktiskt, vi som vill väl är så många fler än vi som inte vill. En video där du håller ett brandtal för demokrati och engagemang. Exakt, exakt. Och jag vill liksom, den demokratin som vi har i Sverige, det är så unikt. Det finns inte någon annanstans som du kan åka och vara tydligt för grepp på det. Alla blir hörda, alla kan bli hörda, alla får bli hörda, alla kan ta en del utav det. Det finns en öppen fält där man kan vara exakt som man vill, hur man vill. Men det här når inte ut till alla. Det kommer inte in riktigt. Och det finns... Ja, förlåt, du har någonting där, säg så får jag höra. Nej, men det är så, jag kan så relatera till det här, för ett tag sedan så, det var ett, två år sedan, kyrkovalet. Och då fick jag faktiskt ett sms ifrån min mamma, att nu ser du till att gå och rösta liksom. Och först var jag ju jätteirriterad om jag tänker, men herregud, jag är 36 år, jag borde väl veta liksom. Men så började jag tänka tillbaka, varför skickade hon det här? Men hon skickade det här för att det var otroligt viktigt. För att liksom det vi kommer ifrån, ja men det kanske inte var lika enkelt. Det var inte liksom samma möjligheter som man har här. Och budskapet från henne var helt enkelt att det här är ingenting du ska ta för givet. Och det liksom har verkligen fastnat hos mig. Att, ja, men, och det, vi kanske blir lite liksom blinda, födda här. Vi tycker, alltså, allting bara rullar på. Men har man fått lite perspektiv, då förstår man att ja, men det här med demokrati och att vi har faktiskt en röst, ja, det väger ganska tungt och vi kanske ska ta vara på det liksom. Samtidigt har vi har en parlamentarisk situation i Sverige nu som är rätt så oklar och man vet inte hur det blir. Det kanske blir ännu svårare att få ihop en regering efter valet. Borde inte det här påverka folk att bli mer engagerade? Det borde det. Det borde det, för det inte borde göra var att skrämma upp människor. Man skulle, som jag säger i videon, att det här borde samla oss tillsammans. Det här borde göra att vi ännu mer kommer närmare varandra. Ännu mer lämnar de små aktigheterna som vi, skillnaderna som vi fokuserat på tidigare. Och fattar att om vi går ihop så kan vi skapa en underbar Sverige. Och liksom egentligen så borde det vara en enkel match. Men om vi inte kommunicerar med varandra så blir det väldigt svårt för oss. För alla vill väl. Men många har svårt att ta det där första steget. Att gå faktiskt tillsammans och göra skillnaden. Och förstå vad det betyder. Jag tycker att varenda person där ute borde ta tillfället i akt och prata med sin granne. Prata om det. Man pratar inte om det. Man är i sin lilla bubbla och man gör sitt. Kanske tänker, men jag gör mitt. De får göra som de vill. Men man börjar prata om det på jobbet, tillsammans, på tåget, i köket, överallt egentligen. Bara samtala om det. Vad säger du? Har du något att säga om samhällsklimatet i övrigt just nu då? Vad tycker du om du skulle ge någon svepande bild? Ja, alltså... Missförstå inte, vi som vill väl är så många fler. Och det, jag ska inte ge reklam till någon annan parti, men ni fattar. Det som vissa vill göra är måla upp en bild om att allting brinner och det går i skogen. Vi måste ju rädda Sverige genom att särskilja, segregera och separera människor och lämna ut några och ta in eller stoppa flödet med det, allt det där. Det är det vissa människor, organisationer vill. Men sanningen är, Sverige är världens bästa land. Det finns ingen, om någon frågar mig, Sverige det är världens mest tryggaste ställe. Det här är drömmarnas land. Det är här du kan komma, få hjälp, bygga upp dig själv, komma dit du vill i livet. Verkligen, på riktigt.
Liksom, jag är facit. Det finns andra människor som kan säga ja, det är det. Visst, vi har problematik. Precis som vilka hem som helst. Vi har svårigheter, vi har några hinder. Vi har saker som vi kan bli ännu bättre på. Men om man skörar i helhet, vi mår bra. Så vi får inte gå in med rädsla. Vi kan inte gå in i vallokalerna 9 september med rädsla. Liksom, vi är rädda. Om vi inte röstar på ena sidan, då kommer det gå åt skogen. Det där är bara propaganda. Kaxan Joki, vill du tillägga något? Annars så var det mycket sagt här. Ja, men det är superbra. Vi avslutar ju alltid med en utmaning. Och det är klart, utmaningen den här gången är ju att se till att gå och rösta den 9 september. Yes. Det vill jag att du verkligen tar på största möjliga allvar. Ja, och sen vill jag lägga till att gå in på min kanal, mina kanaler. Ni hittar mig på sociala medier och titta på den här videon och sprid den, är ni snälla. Låt alla få veta att det är viktigt. Gör fest. Skapa en fet fest med Panetos låtar hela vägen till vallokalerna. Pamodo, Badji, tack för att du kom. Kaxan Joki, nästa gång du kommer, då har vi facit. Då har valet varit. Då har valet varit. Det är spännande att prata med dig efter det här. Så välkommen in, öppna din dörr och säg att du vill ha.